morgon och god jul. Eller ja, idag när jag filmar detta så är det julafton. Vi har vaknat och klockan är lite 9 och vi ska gå ner och käka frukost nu. Och jag tror faktiskt att jag byter direkt till min GoPro nu, för att jag tror att vi ska bada efter. Så ja. Vi har ätit nu, men alltså det här wifi på det här hotellet, det typ existerar inte. Så jag är jätteledsen, vloggarna kanske inte ens kommer kunna komma ut när jag är i Thailand, utan kanske sen när jag kommer hem till Sverige igen, I don't know. Men det får ni se. Men jag gör verkligen allt för att, alltså jag har suttit i receptionen, det är inte bättre där. Men jag får se om jag kanske går till en restaurang och sätter mig där, för att restaurangerna har skitbra wifi. Så att jag tror att jag, när vi käkar lunch, så tror jag faktiskt att jag tar datan och sätter mig på en restaurang och försöker ladda upp den där. Så håll tummarna. Men jag gör mitt bästa, förlåt för att den kommer ut sent. Klockan är liksom typ 11 på julafton här nu, men den är 11 minus 6 är 5. Den är 5 på morgonen i Sverige, så att det kanske inte gör så mycket för att den inte har kommit ut än. Men jag vill ju helst lägga ut den samma dag, men nu får det bli dagen efter. Men jag skyndar mig, den ligger här och laddar. Och sen ska jag alldeles strax gå snart till stranden, och sen senare ska vi gå och käka. Så att ska jag försöka ladda den vid restaurang. Okej, lite uppdatering. Jag har duschat och bytt om. Och vad har vi gjort idag? Alltså typ inte så mycket. Vi har bara legat på, alltså legat och solat och ätit och typ det, alltså verkligen. Så det har inte varit så mycket filmer, alltså, så har vi badat lite. Men sen så började det regna lite tag. Men ja, då gick vi tillbaka och nu har fixat oss. Och nu håller de alla på att fixa sig. Och sen ska vi typ på julbord här på hotellet. Och alltså, vi ska testa det. Och ifall vi inte gillar det, så då käkar vi någon annan som. I keep on running.